Håkan här. Helene här. Nu har vi hamnat ute i storskogen. Som ni kan se här. Vi har hamnat på en sten med mossa så det är riktigt mjukt. Det är som att sitta på en fåtölj. Gossigt. Mm. Ska jag fundera eller ska du fundera? Jag vet ju att du har gått och fundera. Så jag är lite intresserad på vad det kan tänkas vara för någonting. Okej. Okay. Mm. Vi hade ju kurs i helgen i manifestering i Söderhamn. Och då kom den här tanken upp. Vi pratade lite om det då. Sen har jag gått och funderat på det lite själv också. Och jag kommer ihåg en föreläsning jag hade för ganska många år sedan med, på en arbetsplats. Eller det var en arbetsgrupp så vi var på ett hotell. Det var rätt många människor där och så kom vi och pratade om villet, det är ju någonting som är viktigt för oss. Vi har ju till och med gjort en helt webbkurs, en digital kurs som hjälper människor med villet. Det är väldigt centralt om man vill skapa ett bra vill eller ett bra liv. Så vi kom in på det området och då var det någon där som sa så här och avbröt att vadå, tror du att det är någon som skulle vilja jobba här om man inte måste, om man inte behövde för pengarna? Och jag svarar inte på det, men jag kan ju säga att det var ett stort medhåll i hela arbetsgruppen. Så det kändes ju som att man var där för att man måste. Sen kanske man trivdes med jobbet ändå, men om det inte vore för pengar så skulle man inte vara där. Mm. Du var inte med på den föreläsningen. Nej, men jag kommer ihåg att du berättade om det. Precis. Det var ett stort gäng. Det var ett stort gäng. Både medarbetare och chefer. Ja, cheferna tyckte det var en jobbig, ett jobbigt inlägg från en medarbetare. Mm. Annars brukar de gilla att vi pratar om villet. Ja, precis. Det här var ett extremfall. Men det kanske är så att om alla skulle få frågan så här. Och skulle du jobba kvar om du inte behövde för pengar? Utan du hade det du behövde och mer därtill för att leva det liv du vill. Skulle du gå på det jobb du har idag? Jag tror att det är väldigt många som skulle säga nej på den frågan. Man skulle inte fortsätta gå på jobbet då. Utan vi gör det för att tjäna pengar. De flesta, inte alla, men väldigt, väldigt många gör det. Och sen när vi utbildar i sånt här med omprogrammering. Som det här handlar om. Att vi har ju tankemönster som skapar det liv vi har. Och när vi börjar inse det så vill vi ju ofta skapa en förändring. För att vi vill ju må bättre. Vi vill ju få mer av det vi önskar i livet. Och då brukar ju vi berätta och öka medvetenheten med hur tankar funkar och så. Och så ger vi övningar för att göra den här omprogrammeringen. Och de som går de här kurserna säger ju oftast i alla fall, jajamän, det här ska jag göra för det här vill jag. Peppad. Ja, jättepeppad. Mm. Och så sen träffas vi 2 veckor senare eller någonting. Och så visar det sig att man inte har gjort det. Fast man sa att man ville. Det var ganska enkla övningar. Väldigt enkla övningar. Så det kanske tar 20 minuter. Vissa tog 1 minut vet jag. Ja, vissa är väldigt kort. Men det är många gånger där man i stort sett inte gjort någonting. Mm. Och så kan man fråga dem. Har du jobbat under de här 2 veckorna? Har du gått på jobbet? Ja, det har jag gjort. Och det är ett jobb som du inte skulle gå till om du inte behövde för pengar. Nej, det skulle jag inte göra. Då skulle jag göra något annat. Okej. Okay. Så du sa att du ville göra den här träningen för att omprogrammera och få det du vill. Vilket du inte har gjort. Och sen har du gått på ett jobb som du egentligen inte vill gå till. Istället. Och där har du gett förmodligen 8 timmar. Nu säger inte jag att det här är något tokigt eller fel eller någonting. Utan det, jag tror att det kan vara ett uppvaknande och bara se hur vi beter oss. Det är inget bättre vi heller. Så att det... Vi har ju såna här konstiga val vi gör som vi inte tänker på. Och det här är ju ett sånt. Mm. Hur tänker du om det här? Ja. Håller du med? Jag tänker i stort sett i samma bana som du gör. Och jag tänker på att jag vet saker som jag skulle kunna göra varje dag för att må ännu bättre. Mm. Vissa av dem gör jag. Och vissa saker vill jag verkligen. Men jag är inte där, jag gör det inte. Och det är enkla grejer. Det är enkla grejer, det är så himla enkelt. Och jag mår så bra om jag gör de här sakerna. Mm. Så att
att höra det du berättar nu, det behöver jag liksom repeteras om och om och om igen. För jag vet om det här. Och du vet om det här. Ni vet kanske också om det här. Men då vet vi också att vi gör inte det vi vet. Vi gör det vi är programmerade att göra. Så det behöver ju vara tillräckligt intressant att faktiskt få till den här förändringen. Att må så här mycket bättre, eller vad det nu kan innebära att göra det här regelbundet. Mm. För det är ju först då vi börjar faktiskt lägga tid på det också. Mm. Vi är ju generellt sett ganska grundprogrammerade att inte värdera oss själva. Men nu när vi vet om det så kan vi ju faktiskt börja överlista det där gamla, ja, det där ålderdomliga tankemönstret att vi inte skulle vara värd det vi mår bra av. Och så kan vi börja värdera oss själva. Mm. Så ja, jag ser det här som en påminnelse om att göra det här som jag har sagt nu några dagar att jag skulle vilja göra. Som skulle få mig att kunna må så ännu bättre och faktiskt vara uthållig i det. För jag vet att om jag håller i det här varje dag över tid, då kommer det vara enkelt sen. Då är det en vana. Mm. En skogspromenad varje dag kanske? Det är ju helt underbart. Mm. Ja, vi tar nya tag vi också. Du kan ju fundera lite grann vad du skulle kunna sätta igång med. Ja, kommentera gärna, berätta gärna vad det du vet att du skulle må bättre av, som du vill, men som du kanske inte gör, som du kanske från och med nu kommer att komma igång med att göra. Mm. Jag är nyfiken. Ja, det var dagens funderingar. Mm. Nu går vi vidare. Det tycker jag också. Ha det bra. Bra. Tjing. Hej.